Så bästa åhörare och kära vänner, det är väldigt fint för en finlandare att få vara i Sverige och här uppe i Norrbotten och följa med hur Sveriges nya minoritetsspråkslagstiftning omsätts i praktiken. Finland har ju en lång historia med språklagstiftning överhuvudtaget och jag hoppas att någonting av det som jag säger kan också ses som vägkost när ni arbetar med er nya lagstiftning. Min rubrik är Finlands språksituation och både lagstiftning och praktik. Jag ska först säga någonting som gäller både för Finland och Sverige, nämligen att man kan välja väldigt olika lagstiftningslösningar. Det har vi våra länder gjort. Man kan ha officiella språk, det har faktiskt de flesta länder. De kan kallas olika saker. I Finland kallas det nationalspråk. I Sverige har man valt ordet huvudspråk för svenska. I Tyskland är det Amtssprache, Langue d'État i Frankrike och så vidare. Kärt barn har många namn. Så kan man ha officiella minoritetsspråk eller så som man i Sverige har valt nationella minoritetsspråk för vissa minoriteter. Men så finns också den möjligheten att man inte har kategoriserat minoritetsspråk, för det är väl så att varje språk som är i en faktisk minoritetssituation, alltså inte är huvudspråket, är ett minoritetsspråk. Och det är inte så att det alltid lagstiftas om de här sakerna. För då, och det här vill jag säga, att det är för jurister också väl att komma ihåg att språk är så mycket mer än juridik. Det går inte att lagstifta om allting. Och ett språk bestäms inte endast av den här lagstiftningslösningen. Det finns många andra indikatorer för vad ett språk är än juridiken. Och så här är givetvis ställningen som ett språk åtnjuter hos talarna av det språket. Om språkgruppen själv inte är stolt över sitt språk och inte vill använda sitt språk, då är det svagare med språkidentiteten och kanske också överlevnadschanserna för språken. Och så har vi förstås hur ett språk ses bland andra språkgrupper och bland majoritetsbefolkningen. Låt mig ta engelska som exempel. Jag tror inte att engelska har någon som helst formell status i något nordiskt land. Men när jag tittar på myndigheternas webbplatser i Finland och i Sverige och i Norge så finns det väldigt mycket engelska, trots allt. Så det har ju en praktisk betydelse, även om det inte finns paragrafer om engelska. Och så har vi förstås språkets domäner. Kan språket användas på alla samhällsområden eller kan det användas endast på vissa områden? Används det gärna? Det här är saker som språkvetarna kommer att tala mycket mer om, men det visar att det är någonting som inte går att lagstifta om. Vad kan man då reglera genom lag? Jo, man kan konstigt nog reglera vad som avses med ett språk. Det är egentligen politiska val, för det finns inga juridiska kriterier för vad som är ett språk. Och så vitt jag vet finns det inte heller klara, entydiga språkvetenskapliga kriterier för vad som är ett språk. Ett exempel är att i Finland har vi valt att i lagstiftningen definiera våra tre samiska språk som språk. Medan man i Sverige då har valt att ha ett samiskt språk med tre varieteter. Och eftersom meänkieli för många av oss är här viktigt, så vet ni att det är ett nationellt minoritetsspråk i Sverige. Men i Finland har vi inte en särskild status för meänkieli. Så det är politiska val och det kan återspegla sig i lagstiftning för vad som är ett språk. Ytterligare kan man lagstifta om rättigheter att använda språk. Det brukar vara medborgarnas rättigheter att i vissa situationer få använda sitt eget språk. Och när det finns rättigheter så finns det i regel skyldigheter. Och de skyldigheterna tillkommer då i regel myndigheterna. Att bemöta kunden, att bemöta den enskilde på sitt språk för att förverkliga hans eller hennes språkliga rättigheter. Det här kan man lagstifta om. Men också det har sina begränsningar. För det som man inte kan reglera är
att människor ska ha språkkunskaper. Man kan önska att folk kan språk. Men om man lagstiftar om att i varje myndighet finns det ett visst antal personer som kan ett väldigt litet språk. Ja, det kan bli svårt att rekrytera människor dit om det inte finns talare av de här språken. Språkkunskaper, som vi alla vet, som kräver arbete, kräver att vi arbetar för att lära oss och använda de här språken. Och det föds inte genom att man skriver en paragraf. Och vilja att använda språk, även om man skulle kanske kunna ett språk, det kan man inte heller lagstifta om. Så lagstiftningen är begränsad i sina möjligheter. Och när jag har sagt det, så vill jag ändå övergå till att tala om lagstiftningen. I Finland har vi vår språkpolitik på den högsta möjliga lagstiftningsnivån i grundlagen. Finlands nationalspråk är finska och svenska. Och med nationalspråk avser vi då det som i andra länder kallas officiella språk, eller som i Sverige svenskan huvudspråk. Man kan tänka sig att det finns en viss symbolik i det här med nationalspråk. Finland består av folk som har talat finska och svenska genom tiderna. Så vår nation består av åtminstone talare av dessa båda språken. Och ni ska säga att de är båda jämlika. Det finns ingen bestämmelse om att någon där är i förhållande ett minoritetsspråk till det andra. Trots att det är så alltså att finska talas som modersmål av över 90% av befolkningen och svenska av endast numera 5,4%. Så det finns ju en skillnad mellan språken. Finskan och svenskan har varit nationalspråk väldigt lång tid. De blev officiella språk redan 1902, alltså då när Finland ännu hörde till det ryska riket som en autonom storfurstendöme, och sedan Finlands självständighet, så kom i den första grundlagen då att vi har två nationalspråk. Och det betyder att staten Finland är tvåspråkig. Men återigen så reglerar det naturligtvis ingenting om personerna, om individerna. De kan vara enspråkiga, de kan vara tvåspråkiga, eller så kan de vara flerspråkiga. Och faktum är att vi har egentligen ingen som helst klar juridisk definition, och knappast heller språkvetenskapliga definitioner på vad en tvåspråkig eller en flerspråkig person är. Det beror på förstås hur man upplever sig, det beror på om man använder sina språk. Det finns många olika sätt att närma sig de här frågorna. Grundlagen föreskriver att vars och ens rätt att hos domstol och andra myndigheter i egen sak använda eget språk, finska eller svenska, samt att få expeditioner på detta språk ska tryggas genom lag. Nu ska jag försöka förklara vad det betyder. Var och en, det är medborgarna, men det är oberoende av medborgarskap. Det betyder att en svensk som är bosatt i Finland, som talar svenska, har samma rättigheter enligt språklagen att använda svenska hos finska myndigheter som en finsk medborgare. Det egna språket, ja, det är kanske juristernas uttryck då för modersmålet. I Finland registrerar vi faktiskt modersmålet, så att var och en har ett registrerat modersmål. Och på det sättet kan vi se till att myndigheten skickar skattedeklarationsblanketter och annan information på rätt språk till rätt mottagare. Man ska få använda sitt språk både muntligen och skriftligen. Och så ska man få det som i finska grundlagen väldigt gammalmodigt heter expeditioner, det vill säga myndighetsbeslut på sitt eget språk. Alltså på det språket som man har tidigare använt. Och det gäller då hos domstolar och hos alla myndigheter. Och vad står det närmare ytterligare? Jo, det står ytterligare i grundlagen att det ska finnas lagstiftning som bestämmer närmare om finska och svenska, och det ska jag återkomma till. Det allmänna ska tillgodose den finsk- och svenskspråkiga befolkningens kulturella och samhälleliga behov enligt lika grunder. Jag betonar det här lika grunder därför att språken är jämställda, lika mycket värda oberoende av hur många som talar dem. Det allmänna, det är alla de som agerar
på det allmännas vägen, staten, kommunerna och sen också privata aktörer då de på uppdrag av myndigheter sköter myndighetsuppgifter. Men det som är det viktiga och som jag tycker att vi i Finland har diskuterat för lite är att vilka de här kulturella och samhälleliga behoven egentligen är. Vad betyder det här? Och det betyder åtminstone ett väldigt grundläggande behov är ju att få undervisning och utbildning på sitt eget språk. Eller åtminstone i sitt eget språk, det vill säga modersmålsundervisning. Att få kulturutbud, att få biblioteksservice, att kunna ta del av samhället både på ett kulturellt och på ett administrativt plan. Det betyder också, språk betyder ju också trygghet. Och det betyder trygghet genom att få sin rättegång rättvist genomförd. Och rättegång kan väl inte vara, man kan inte vara rättvis om den inte är språkligt förståelig. Inom social- och hälsovården känner man sig ofta som klient eller som patient väldigt sårbar. Det har bevisats att patienten tillfrisknar snabbare om det egna språket används i vården. Det är också en trygghetsfråga här. Det är viktigt för att kunna delta i samhället att få information om samhälleliga funktioner, om det som händer runt omkring en på sitt eget språk. Och sen också att kunna utöva sina demokratirättigheter, till exempel då att rösta eller att i val och delta i beslutsfattande genom att ställa upp som kandidat. Föreställer situationen att det inte finns valinformation på ett språk som man förstår. Man vet inte vem som är kandidat, man vet inte vart man ska gå och rösta, när man ska rösta, hur man ska rösta. Då är det svårt att använda sina demokratiska rättigheter. Jag förutsätter inte att ni läser allt det här, men vad säger grundlagen om andra språk än finska och svenska? Jag gör här en kort parentes om dem. Samerna som urfolk samt romerna och andra grupper har rätt att bevara och utveckla sitt språk och sin kultur. Och så ska det finnas bestämmelser om samernas rättigheter som närmare definieras i lag. Och sen ytterligare rättigheterna för dem som använder teckenspråk ska också tryggas genom lag. Den här ena biten av grundlagen är det som vi inom citationstecken kan kalla Finlands minoritetspolitik. För Finland skiljer sig här väldigt mycket från Sverige. Vi har alltså inga officiella minoritetsspråk, inga nationella minoriteter som särskilt skyddas genom lagstiftningen. Grundlagen nämner de här tre grupperna, alltså samerna, romerna och de teckenspråkiga. Kanske är viktigt att märka att teckenspråk är faktiskt ett språk enligt finsk lagstiftning. Inte bara ett hjälpmedel mot handikapp. Det tror jag det är i Sverige också numera, men det är ganska unikt i andra länder om jag har förstått rätt. Men de här tre grupperna är alltså inte, det är ingen uttömmande lista på minoriteter eller på minoritetsspråk. Utan också andra grupper har enligt grundlagen då rätt att bevara och utveckla sitt språk. Nu finns det i Finland upp till 140 språk som används som modersmål. Och med tanke på att vi i Finland har haft en väldigt restriktiv immigrationspolitik så är det överraskande att vi idag har nästan lika många språk som i Sverige. Jag tror det är 150 ungefär i Sverige. Som du har en lång immigrationshistoria. Grundlagens budskap här är att alla språk är viktiga. Alla är värda att bevara. Det betyder att även om det inte har någon särskild juridisk status, det inte finns uppräknat i en lag, så är alla språk viktiga. Vi inkluderar dem alla. Vi tar inte listar upp de språk som har använts kort tid eller lång tid i Finland. Till exempel jiddisch är ett språk som i Finland har använts också mycket länge. Men det nämns inte i grundlagen. Men utan vidare så har man rätt att använda jiddisch. Det finns inga förbud mot att använda ett språk överhuvudtaget i lagstiftningen i Finland. Och det är, alla språk
ska kunna utvecklas. Sen är det en annan fråga att hur mycket det är det allmänna skyldighet och hur mycket det är gruppens skyldighet själv. Bara några ord. Samerna har alltså status som urfolk i Finland. Och det finns en samisk språklag där regleras samernas rättigheter att använda samiska bäst. Den gäller då alla våra tre samiska språk som är nordsamiska, enare samiska och skoltsamiska. Enare samiska är ju ett språk som används endast bara i Finland och endast i enare kommun, så vi har ett särskilt nationellt ansvar för det. Och skoltsamiska används en aning i Ryssland, men att det är också ett väldigt, väldigt litet språk. Så de här två senare är ju ytterst utsatta. Beträffande samernas rättigheter så är de starkast på det traditionella hembygdsområdet i norra Finland. Det var i tiden en god lösning. Numera kan man diskutera hur lyckad den lösningen är, för över 50% av samerna bor utanför hembygdsområdet, till exempel nere i Helsingfors och i Tammerfors. Och där har de mycket mindre rättigheter att använda sitt språk. Beträffande romani och teckenspråk så finns det inga egna lagar, alltså ingen teckenspråkslag till exempel. Men det finns i många lagar bestämmelser om att romani kan användas som undervisningsspråk, eller det kan ges undervisning i romani. Och teckenspråkskolor finns det också, alltså där undervisningen i sin helhet ges på teckenspråk. Här är det intressant med tanke på Sverige att veta att vi har två teckenspråk i Finland, det finska och det finlandssvenska. Och det finlandssvenska är alltså inte detsamma som ni använder i Sverige. Så man måste vara väldigt noggrann när man talar om teckenspråk. Nu ska jag gå tillbaka till finska och svenska då, för det var de här nationalspråken som det var främst meningen att jag skulle tala om. Vi bör säga att det finns bestämmelser om finska och svenska i väldigt många lagar. Den viktigaste är språklagen, och den ska jag strax gå in på. Men det finns sådana lagar som gäller hela förvaltningen. Om det gäller en länsstyrelse, om det gäller en kommun eller om det gäller en domstol. Och så finns det lagar eller enskilda bestämmelser som gäller någon sektor. Till exempel inom social- och hälsovården, som sagt, finns det särskilt behov av att se till att klienten och patienten känner sig trygg på sitt eget språk. Och så finns naturligtvis undervisningslagstiftningen, och där finns det språkbestämmelser och möjlighet till undervisning och utbildning hela vägen från dagis till universitet. Kyrkolagen, bibliotekslagen och andra lagar där det finns språkbestämmelser. Nu då till språklagen, några utgångspunkter. Den gäller alltså som sagt bara finska och svenska, inte andra språk, trots att namnet kanske kan ange någonting annat. Den är språkneutral, så den ger inte bättre rättigheter åt någon där gruppen, fast grupperna är olika i storlek. Det här betyder att trots att det finns missförstånd om den här poängen, så betyder det att språklagen inte är en skyddslag för svenskan. Det finns inga privilegier för någon där språkgruppen. Språklagen tillämpas på det allmänna, oberoende av dess organisationsform. Med det här menar jag att det för patienten ska vara helt ovidkommande om det är ett statligt eller ett kommunalt sjukhus, eller om det är en kommun som själv ordnar sin åldringsvård eller som upphandlar åldringsvården, till exempel av en privat stiftelse som organiserar sådana tjänster. Det är på dem som agerar för det allmänna som språklagen tillämpas. Det finns vissa begränsningar, jag går inte in på dem, för ni får de här transparengarna för den som är intresserad. Men olika autonoma samfund och landskap har egna språkbestämmelser. Till exempel landskapet Åland, som är enspråkigt svenskspråkigt. Där tillämpas inte språklagen, för det finns egna bestämmelser i Ålands självstyrelselag. Och så gäller inte heller språklagen på privata företag. De får använda det språk som de vill, eller de språk som de vill. Och så gäller det inte heller i vår kommunikation med varandra som privatpersoner. Vad skyddar vi då? Vi skyddar individernas språkliga rättigheter. Det syfte är att garantera rätten till en rättvis rättegång och god förvaltning, oberoende av språk, alltså oberoende om det är finska eller svenska. Och utan att man ska särskilt behöva kräva sina språkliga rättigheter. Man ska inte som medborgare, när man har rättigheter i en myndighet, känna att man är besvärlig, att man kverulerar för att man vill använda sina rättigheter.
det är ju vi som har fått rättigheterna av myndigheter som ska se till att de fullföljs. Det här i statliga och i tvåspråkiga kommunala myndigheter har man också rätt att välja vilken deras språk man använder. Så om man kan båda språken, visst får man använda det andra också. Men det som händer i synnerhet för svenskspråkiga i Finland, som för det mesta är väldigt skickliga på finska, är att någon säger, ja men du kan ju finska, så du behöver alltså inte tala svenska. Och det här är felaktigt, för det att man har lärt sig ett annat språk, det betyder ju inte att man ger avkall på sina grundläggande rättigheter för det första, och så betyder det inte heller att man har mindre behov av att använda sitt eget språk. Och det förvånar mig alltid att det är någon annan utifrån som kan bestämma om mina behov. Man får inte ställa grundläggande rättigheter mot varandra. Man får inte säga, vill du ha god service i en domstol eller vill du få service på svenska? Vi har rätt till båda. Och då betyder det att när vi som individer i Finland har de här rättigheterna, så har myndigheterna språkliga skyldigheter. Bollen är hos myndigheterna. Det är de som självmant ska se till att de språkliga rättigheterna förverkligas i praktiken. Myndigheterna ska alltså ta initiativ, och det här gäller både muntligt och skriftligt. Och det förutsätter egentligen inte så mycket juridik. Det gäller väldigt praktiska åtgärder som logistik. Till exempel det att det ska finnas möjlighet att vända sig till en myndighet på finska och svenska. Till exempel per telefon. Då kan det finnas ett finskt servicenummer och ett svenskt servicenummer. Om det finns serviceluckor som man kan besöka, så kan det stå, här får vi service på svenska och så vid en annan lucka här på finska. Det är ju inte liksom juridik precis, men det gäller att tänka lite i förväg. Det gäller, tankeverksamhet verkar ofta vara svårare än juridik. Det är lite överraskande. En tvåspråkig myndighet, vi har också vissa enspråkiga, men jag talar om de tvåspråkiga nu. De ska både i sin service och i annan verksamhet utåt visa att de använder båda språken. Syftet är alltså att finska och svenska ska synas och höras i skyltningen i myndigheternas verksamhet. Det ska vara en levande tvåspråkighet, inte endast på papper. Och det här vad betyder det här? Det här betyder två saker. Å ena sidan är det att det är en fråga om rättsskydd. Jag ska veta vart jag kan vända mig på mitt eget modersmål och att jag får där service på mitt modersmål. Men det har också en väldigt stor symbolisk effekt det här att mitt språk är en del av samhället. Det hörs omkring, det är legitimt, det är rätt, det är godkänt att använda mitt språk utan att jag blir förfördelad eller känner mig diskriminerad eller känner mig på något sätt obehaglig av att använda mitt språk. Det är därför som det finns en skyldighet. En stor symbolisk effekt i det här att myndigheterna ska utåt visa att de använder båda språken. Och så ska de ytterligare förvalta landets språkkulturarv och främja användningarna av båda nationalspråken. Det här är sikte på framtiden. Det gäller inte bara att jag får mitt beslut idag på rätt språk. Det gäller att vi i fortsättningen också ska ha terminologi som fungerar på båda nationalspråken. Vi ska ha språkvård på båda nationalspråken. Båda språken ska kunna användas. Det var en medicinsk forskning görs ju till exempel i både åtminstone i Finland och Sverige så vitt jag vet och förmodligen i många andra länder främst på engelska. Och så frågade de finska myndigheterna mig att ja, men vi har så svårt att översätta de här pressmeddelandena till finska, för vi kan ju inte den här terminologin alls på finska. Och måste vi översätta det till svenska, för det kan vi helt definitivt inte. Och då frågade jag att ja, så du menar att om 20 år så har vi ingen terminologi att diskutera folkhälsa på våra egna språk. Och det är ju en ganska tragisk syn om vi inte arbetar för det. Så det gäller att vara väldigt aktiv, det gäller att vara mera än minimalistisk, att se till att det fungerar i praktiken också. Men hur ser det ut i praktiken? Det är säkert det som ni är intresserade av. Nu är det så att statsrådet, alltså Finlands regering, följer upp språklagstiftningen.
en gång per valperiod och ger till riksdagen en berättelse. Jag har några exemplar med mig och den finns också på webben i sin helhet, statsrådets berättelse om uppföljningen om tillämpningen av språklagstiftningen 2009 är den senaste. Det är delvis en läsning som kan upplevas som sorglig för att det finns många brister. Men sen samtidigt så det här är ju just det som vi ska arbeta på. Det här är där som vi behöver utveckla vårt arbete för att språklagstiftningen ska inte ska förbli en död bokstav utan för att den ska kunna vara verklig. Och då frågar jag, kan det här vara kanske till nytta i Sverige också? Kan ni få några impulser av att vad lönar sig att följa upp? Resultaten, av några av resultaten. Det som jag tycker att det är väldigt väl att höra när språklagen, den här nya språklagen trädde i kraft 2004 är att medborgarna redan känner till sina språkliga rättigheter lite bättre än tidigare. För om man inte känner till sina rättigheter, hur ska man då kunna nyttja dem? Så det här är ett gott resultat på plussidan. På minussidan är då att myndigheternas agerande inte har varit lika uppbyggande och att det under den uppföljningsperiod till den föregående berättelsen av 2006 så hade inte skett särskilt mycket framsteg. Jag har personligen intervjuat alla finska ministeriets ledande tjänstemän och många av dem sa ja, men vi har inte hört något om några problem i vår språkliga service. Det har inte kommit i våra öron. Det finns åtminstone två orsaker för att de inte har hört om. Det ena är att i synnerhet i svenskspråkiga i Finland har rätt hög tröskel för att klaga när det brister i den språkliga service. Man vill inte kännas liksom bara obekväm och uppleva att man är en kverulant. Den andra möjligheten är att man visserligen har klagat men så har det skötts av en tjänsteman som har beklagat olägenheten förhoppningsvis. Också gjort någonting till förbättra saken men aldrig har rapporterat om problemen till ledningen. Och det här betyder att tjänstemannaledningen sitter i en, jag vill inte säga i en bubbla, men att åtminstone sitter i en verklighet där de inte känner till de konkreta bristerna och därför har de svårt att åtgärda dem. Man kan inte ta tag i någonting som man inte känner till. Ja, och så har vi en lagstiftning och många tycker att den är väldigt bra och den är världens bästa. Vi är väldigt stolta över den. Men hade man gjort allt det här med att planera de här serviceluckorna, att planera de här hur telefonsamtalen ska ledas om det inte finns någon som talar just det språket som kunden använder. Har vi skött om att våra broschyrer definitivt finns på två språk, alla blanketter eller att de är tvåspråkiga? Här är det ännu mycket som har blivit ogjort och man har tyckt att lagstiftningen sköter om det. Men lagstiftningen sköter inte om det. Det är människor som sköter om att lagstiftningen förverkligas. Sen är tyvärr nog utgångspunkten i myndigheterna ofta att det är finska. Och sen kan vi vid behov sköta om det här på svenska. Och det betyder att man i praktiken inte tar hänsyn till båda språken. Datasystem är ett gott exempel. Man börjar bygga upp ett datasystem som fungerar endast på det ena språket. Och sen när det mitt i allt ska spotta ut myndighetsbeslut, till exempel beskattningsbeslut, på båda språken. Så säger jag att ja, men tekniken möjliggör det inte. Och tekniken möjliggör det visserligen, men då måste man komma ihåg från början att säga till datanisse att resultatet ska kunna fungera på båda språken. Så det är i den här planeringen som det väldigt ofta brister. Man kommer inte ihåg båda språken samtidigt. Och sen den här missuppfattningen som jag redan nämnde om att ja, men de svenskspråkiga de kan ju finska så de behöver inte svenska. Det här är ett lagvidrigt resonemang tyder på okunskap hos myndigheterna. Så summa summarum så saknas det. Har vi en god lagstiftning men det saknas ännu systematik. Och jag tror att det här är det som är
ordet att komma ihåg, systematik i verkställigheten. Man måste gå igenom alla förvaltningens processer. Till vem kopplas telefonsamtalen, om inte den som svarar i telefon kan språket. Hur tar vi båda språken i betraktande när vi bygger upp våra datasystem? Ser vi till i praktiken att vi rekryterar så att vi har kunskap i båda språken i myndigheterna? Varje process måste gås igenom och så måste man leva upp till den. Det hjälper inte att göra en god strategi om den inte också uppföljs. Jag hade tidigare påpekat att det är myndigheterna som har bollen för att de språkliga rättigheterna ska tillgodoses. Alltså det att de självmant ska förverkliga dem. Det kan hända att om det ringer någon till mig till justitieministeriet, jag är osäker på språket, så frågar jag att vill du tala svenska? Puhutaanko suomea? Och då ger jag kunden möjlighet att välja. Men det finns också de som helt enkelt inte tänker på det här. Men det är ett sätt att göra det väldigt tydligt. Du har rätt att använda båda språken. Och inte heller främjar man användningen. Ja, det är till exempel vetenskaplig litteratur men också klassisk litteratur som utkommer för lite på finska och för lite på svenska. För att vi ska kunna föra det vidare hela tiden, även om det görs väldigt, väldigt fint språkvårdsarbete. Centralförvaltningsmyndigheten, det vill säga myndigheterna som ministerierna, som ska skicka ut en väldigt mängd post till kommunerna. Och så ska kommunerna meddela vidare till sina medborgare att vad de ska göra, vilka rättigheter de har, vilka skyldigheter. Posten far ofta endast på finska. Och så sitter man i en tvåspråkig kommun och har skyldighet att meddela sina kommunmedborgare på båda språken. Men man har materialet bara på finska. Samma översättningsarbete görs många gånger. Alla kan inse att det är resurslöseri. Det är fruktansvärt dålig systematik på det. Och det som jag upplevde att var väldigt sorgligt när jag intervjuade de här ledande tjänstemännen var att många av dem sa att ja, språkkunskaper är ju bra. Men om vi behöver en god jurist, en specialist på immaterialrätt, så då är det ju, måste vi prioritera den här immaterialrätten. Vi kan ju inte förutsätta kunskaper, det gäller ofta bristande kunskaper i svenska i Finland. Vi kan ju inte förutsätta språkkunskaper. För det är den där kompetensen, yrkeskompetensen som är viktigare. Och det betyder det att de säger att språk inte är en del av yrkeskompetensen. Och hur ska vi då genomföra en lagstiftning och få en äkta tvåspråkighet i förvaltningen att fungera om man upplever att det andra språket är någonting sådant här extra som man kan ta i betraktande när det inte finns någon risk för att någonting annat går fel. Men annars prioriterar vi den andra yrkeskunskapen. Och vad vittnar det här då om? Det här vittnar ju om attityder. Och människors attityder beträffande språk är någonting som det går att påverka, tror jag. Jag träffar många människor som har berättat om hur de har utvecklat sitt tänkande. Men det går långsamt. Det går långsamt att utveckla förvaltningskultur när det finns mänskliga attityder som inte alltid är i enlighet med lagstiftningen. Så det finns mycket att göra kvar och den här slutklämmen är att språk är mycket mer än juridik. Tack ska ni ha. Ja, det är en fråga vad gäller ryskan. Det pågår en intensiv språkdebatt om svenskan i skolan och svenskan överhuvudtaget i Finland. Finlands statsminister Mari Kiviniemi har till exempel ansett att det är bättre att eleverna i skolorna vid ryska gränsen ska läsa ryska istället för svenska. Överhuvudtaget är det ganska intressant att det här med ryskans ställning, att ryskan inte har någon specialställning enligt den nuvarande lagstiftningen, med tanke på de drygt 100 åren som Finland var en del av Ryssland. Det är ett tecken på den västliga orienteringen i Finland som jag ser det.
Har du någon kommentar till den här språkdebatten och hur framtiden kommer att se ut vad gäller svenskans ställning i Finland? Ja, det här är en mycket aktuell och bra fråga. Tack för att du tog upp den. Ryska är faktiskt det största invandrarspråket, det största språket överhuvudtaget i Finland efter finska och svenska. Någonting mellan 50 och 60 000 talare i detta nu. Men av historiska orsaker bor en väldigt liten del av ryssar i Finland. Och de flesta är ju inflyttade under de senaste 20 åren, så man kan säga att, att ryskan är på ett sätt ett nytt språk i Finland i praktiken, i gatubilden och så. Jo, jag kan säga om debatten, och jag kan säga om, men jag kan inte säga om framtiden. För det som jag har att säga om debatten är att vi har riksdagsval på kommande. Och det ser ut som att minoritetsfrågor på olika sätt kommer att vara väldigt mycket uppe på tapeten under i diskussionen de följande månaderna. Om de sen verkligen kommer att tas upp i den nya regeringens program, eller om det nu är bara slagträ och argument i diskussionen, det är omöjligt att säga, det är väldigt politiskt. Jag har förståelse för det här med ryska, på just särskilt östra gränsen där bor många som talar ryska. Men det finns ingenting i finsk lagstiftning, undervisningslagstiftning, som omöjliggör att man skulle läsa ryska vid sidan av finska och svenska och engelska och så vidare. Jag har själv läst svenskspråk i skolan och jag har behövt dem alla. Och det där, jag undrar varför finska barn då numera uppenbarligen har någon hjärnkvot att de kan lära sig bara engelska och inget mera. Om det organiseras ryskundervisning i skolan vid östra gränsen eller annanstans, så vem som helst får delta. Jag tycker alltid att det är väldigt obekvämt när språk ställs emot varandra. När vi talar om ryska och svenska, så talar vi egentligen om två olika saker. Vi talar om med svenska och med finska. Talar vi om det allmänna, om samhällets skyldigheter som samhälle att producera tjänster för att vi ska kunna bo i en rättsstat i Finland. När vi talar om behovet av ryska, så talar vi egentligen om arbetsmarknadens behov. Och det talas väldigt mycket om att det behövs ryska för att ryska är en så stor handelspartner. Sverige är fortfarande vår största handelspartner nu. Men med den behöver man ju inte, med svenska behöver man ju inte tala det där svenska, för de kan ju alla engelska. Av ryssarna kan man uppenbarligen förutsätta det. Vi talar också om att vi behöver kinesiska och arabiska. Jo, det är också sant, men det behövs i arbetslivet. Så det är ett annat behov egentligen än vad det här med finska och svenska är. Det är olika mottagare, och jag tror att det är ganska omöjligt om ett tioårigt barn ska välja, eller egentligen är det ju föräldrarna och snarare kommunpolitikerna som väljer vilka språk som lärs i skolan och vilka en elev kan börja lära sig. Kan ett tioårigt barn verkligen veta att det kommer att gå in i Ryssland, i den handeln med Ryssland eller med Kina? Ja, det betvivlar det här. Jag hoppas att vi ska ha utrymme för många språk samtidigt utan att behöva utesluta. Jag tänkte det här vi pratade tidigare om, att det är viktigt att det här med kultur, allt det där. Och meänkieli finns ju på andra sidan gränsen. Det är en gammal kultur som vi har tillsammans. Ja, det som du säkert har rätt i är att det skulle finnas utrymme för att... Men det här är inte alltså någonting som jag har reflekterat djupt över tidigare, så nu talar jag helt ut i det blå. Men säkert är det så att det ska finnas utrymme för att samla erfarenheter och kultur från båda sidorna av gränsen. Och på det sättet få liksom, vad finns om meänkieli och hur upplever människor och hur ser människor. Men jag vet inte om det finns något olika initiativ. Men med tanke på kulturen och för att den ska överleva, så har du rätt att det säkert ska vara värt det.